Hela golvet fullt med sågspån. Det är ett säkert tecken. Sågspån. Och rått bajs eller någonting. Det är ett säkert tecken på att någon har bytt spån i buren. Ja, värsta råttan. Och det här är spån som jag och Milda har skapat själva i träslöjdsalen. Vi har fräst, nej vi fräst inte alls förresten, vi hyvlade. Vi hyvlade några plankor som vi skulle använda till mobiltelefonhållare till årskurs 3. Och då blev det jättebra spån. Den här är helt suveränt ju, Milda. Mm. Tror du den där lilla råttan gillar det här? Ja. Det är nästan bättre än köpesspån. Så. Det har vi gjort i slöjden. Perfekt.